titta. Ska vi? Hej, Birka. Hej, Sandra. Ni har sett, tror jag, kanske. Säkert. Goddag. Eller Sandra. Hej, Birka. Ja, det känner jag. Ja, hej, Birka. Ja, hej, Christian. Birka. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, vi fick lite avbokningar. Ja, Birka. Hej, Louis. Edwin. Ja, roligt. Ja, jag tänkte bara intro lite för er som inte vet. Välkomna, alla har inte sett. Jag heter Bruse. Är med i blodlaget Fornsed Stockholm, men även ordförande i samfundet Fornsed. Vi har även med oss, bara att vi kan kort känna människor här, en gode. Den gode goden. Eller elakt av den gode. Nej, skitsamma. Elena. Från Värmland och har blivit kassör. Jag tvingar henne till det. Så att ja, det är vi. Sen har vi då Kalle förstås. Och det här är en liten del av det här att vi fyller 25 år som samfund i år. Vi hade ju bland annat, vi hade det jättestora vårdbrottet i Uppsala, över 300 pers. När jag tittar på bilder från början 2000-talet, det var 10-20 pers. Och sen hade vi gillar på kvällen, sen började vi spåna på, vi ska ha massa aktiviteter, och då var det Kalle hörde av sig, Kalle RunRistaren som ju bor här. Ni har ju varit här och träffat honom. Det här är faktiskt Kalle som är medgrundad, jag måste skryta lite om det. Du har varit med och grundat allting, det är ditt fel allting. Ja. Och du var första ordförande också. Och vädret... fixa. Det är mycket fritt. Så att det jag tänker också är att många av er är ju inte medlemmar eller något med. Jag har absolut fråga om det är något ni undrar på Kalle om avgifter och vilka. Men också om samtidigt ni är nyfikna. Så. Mycket frågor får ni gärna ställa. Hoppas ni har kläder efter väder. Jag har faktiskt regnbyxor med. Jag är optimist. Vill du säga något, Kalle? Nej, tack. Ja. Vi är väl alla här nu. Vad sa du? Hur många var vi nu? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. Vad sa vi nu? Hade vi en... Louise hade vi, va? Ja, jag ska göra det. Christian var det, va? Där. Edvin. Yep. Det var det. Sandra. Emil. Nej, Emil och Bäckte har inte kommit. De har inte hört av sig heller. Och Daniel och... Ja, du, ja. Då är det Emil och Becka som är... Jag såg att två stycken var sjuka på... Ja. Har de skrivit den nu eller? På Facebook. Skriv den nu igen. Ge väntat. Ge väntat. Idag i diskussionen. Jag har inte tittat. Det kanske är Emil och Becka då. Okay. För två har mejlat mig. Jag tänkte att ni skulle guida mig på Birka. Vi guidar varandra lite grann. Jag ska ta er till Birka och så ska jag guida lite grann där. På en del som de flesta förmodligen aldrig har varit på. Det kommer handla mycket om förfäder på den här resan. Om gravar, gravskikt, hur man gjorde förr. Jag tror att det finns en hel del att hämta där som är bra att känna till. Men tyvärr så som arkeologer som ser det på ett sätt ganska fyrkantigt när de vill ha något i handen. Här krävs det lite mer. Så det är därför jag vill att ni ska komma med på den här resan. Så ni kan guida mig lite i det här. Okej? Okay? Japp. Mm. Yep. Rent praktiskt så måste vi ta oss till Birka, och det är en annan ö. Och då är det så här, det finns en brygga, man tar höger där borta.
går gångvägen, asfalterade vägen, och asfalterade, tills den tar slut, då kommer man till Lindby brygga. Och där tänkte jag att jag ska hämta er med båt. Hur många var det den båten där? Alltså? Hur många kan åka med den båten? Ja. Bara fyra? Ja, det där finns inte vara med så många. De måste komma tillbaka flera gånger. Ja, ja. Det tar ju väldigt fint. Han tar oss flera gånger. Så kan det. Mm. Det är en del plan. Här kunde ju utan problem varit mycket pappa idag. Ja. Det var inte varje gång han det blir mer. Det är en delbar fyra som måste åka en extra tur och han sa nej, 16-8. Ska vi guida honom? Vi har ju en sån här pedagogisk grepp här. Ja, tack. Så vänder man på den där jordtuvan så blir den helt, så är den helt svart. Ja. Är det därför att det har varit mycket eldplatser? Ja. Staden Birka.
här heter Korshamn. Man har tagit reda på. Och så finns det en grupp som man tror och som man är notad på. Det går man inte ut med eftersom man kan ändra sig lite grann. Och sen finns det massor som man kan aning om. Birka är massor trevligt. Och en del av det som jag kommer visa nu, det kommer ni se i höst, nästa år. Och så som nyhetsuppslag när man har bekräftat hur det är då. Man säger att Birka är en stad från 750 till 980 kanske. Lite mer än 100, 200 år. Men det finns någonting före Birka och det finns någonting efter Birka. Och naturligt är att man börjar från början, eller hur? Ja, från Big Bang. Ja, nu ska vi hålla oss lite. Men vi börjar från Birkas början. Så vi ska gå till en plats som ligger här inne, som heter Korshamn. Det här är Korshamn, men med 5 meters vattennivå. Det är lite illa ställt, för då står vi fortfarande i vatten. Vi måste upp en liten. Så tar vi en liten promenad och går dit. Vad sa du? Det här var fortfarande under vatten. Det här är från 5 meter vattennivå. Jag kommer börja och guida er en timme. Så ni har stenkoll på vad ni är nu. Eller hur? Ja. Ja. Lite på. Och så just det, kobla i överallt. Ja, mysigt. Är det får ni ha? Nu har grisar också, vet du va? Kolla, vi har... Ja, just det, från då tog vi upp sist. På ett vintermöte. Får och grisar, är det där ni har? Eller höns också? Men det är inte så att jag kan leva på det där va? Du måste slita i kommunen sen. Det är inte så. Va? Vad gör ni då? Ja, fast på kommunen. Nej, jag åt kommunen. Vad var det? Var det miljö? Geolog? Nej, vad var det? Ja, så. Sockgumma. Ja, sockdropp. Är det sant det där att de kallar så här kaffe för bruskaffe Enköping? Ja, jag tänkte säga det. Jag var en cykelkamrat, Janne, i Heden i grädde och tryckte öl. Och jag gjorde kaffe en gång så jag fick aldrig mer göra det. Nej, fan. Ja. Jag liksom glömde det här. Jag har inte så var det med donorna. Åh, vad gott! Morgon lite. Jo,
jobbade en sommar som man såg botten nästan. Vad sa de när ni gjorde kaffe då? Men pinnar också där lite raskigt. Ja. Päronträd tror jag. Wow! Det är lugnt där, det är lugnt. Vad gör ni där borta i buskarna? Nej. Om vi tittar på de här kartorna. Inne i kortsamt uppe på land så är det som skuggade stenfyrkanter. Den har ingen fick den stora kartan. Mm. Där uppe faktiskt. En liten stenfyrkant. Mm. Och där också en. Ah. Där ute. Salviksgropen, ska vi dit då? Mm. Nej, den ska vi inte. Okej. Okay. Men du är här. Ja. Där. Och vi börjar från början. Något år sedan. Hemlanden, det är alltså ett av världens, förmodligen, i alla fall Nordens största vikingarnas gravfält. Det är totalt, i just där hemlanden, så är det 1600 synliga gravar. Stora och rika, och på Birka totalt så är det 4000, kanske upp mot 5. Och i de här gravarna så är det en person. Mm. Hemlanden ligger var? Här. Det här är hemlanden. Ja, egentligen vad den ser bakom här, i buskarna. Mm. Det här i själva hemlanden så finns korshamn. Och här är det plötsligt inga gravar. Det är därför att det har någonting här, och det har man ju vetat. Sen har man också vetat att det går en kant här uppe. Det är grunden till en hallbyggnad. Som är lite ovalt formad. Men det är en typ som verkar vara äldre. Så den här stensamlingen som går efter hela kanten här. Det är samma. Det här skulle vara det, så betyder det att det är så långt tillbaka till tiden som till 500-talet. Det är så långt före vikingatid. Är det bronsåldern nu? Är jag lite osäker. Nej. Nej, då får det gå 1000 år till i så fall. Så vikingatiden brukar man säga börjar 750. Men den här verkar kanske vara från 500-talet. Kanske äldre än så. Och då riktar sig den här hallbyggnaden som är här uppe med tre stycken ingångar. Stora huvudingången är precis bakom den där dubbelbjörken. Och då riktar den sig bortåt. För där finns det ännu mera som
lura på vad äldre. Antingen är det här det första delen, eller så är det här den delen som är bevarad. För i svarta jorden, där den här staden har varit, där kan det ju också ha varit lika gammalt, men där har man ju liksom byggt om och ändrat i hundratals år genom hela vikingatiden. Men det här verkar vara den äldsta byggnaden just nu. Det var gaven då, den huvudingången. Eller var det långsidan? Mitt på långsidan. Så finns det så i kanterna på till. Och det är förmodligen att vi kan vara på huvudingången. Men kalla huvudingången verkar vara just nu. Det låg i den. Ja, man ska kanta. Det är upp där. Det finns en museer faktiskt. Så det här är den äldsta biten. Och runt den här, bakom här och upp där så är det bara gravar, gravar, gravar. Så den här gamla byggnaden, när det har gått några hundra år och vi kommer in i 800-talet när man börjar göra gravar i hemlanden, så är inte det här huset borta, eller i alla fall inte bortglömt. Utan man låter stenarna som är runt omkring, låter det vara kvar. Så bygger man ändå gravar runt omkring det här. Så att det är helt omgärdat av gravar. Men själva huset får vara intakt. Så det betyder att det är mycket hellre än vikingatid. Men ändå under vikingatid så finns den kvar. Antingen i minnet eller något som man skyddar det. Eller så har man byggt nytt hus på samma plats. Det är fullt möjligt. Men det finns en plats till. Den är här. Tugghamn ganska okej, men den här är suverän. Här kommer man in, även under vikingatid, ser det kom. Här räknar en sydkråk och försäger en halvtid. Och samtidigt som man börjar nosa på de där byggnaderna, så tittar man på de här också. Så det går en skarp kant här uppe. Och det går faktiskt, det dröser där i mitten, och sen går den upp på andra sidan där. Ända dit bort. Så tog man hit georadar för att titta på det här. Man har liksom struntat i det här för att man vet att man har odlat här uppe. Och den här högen med stenar, det är odlingsröten. Alltså stenar och åker man lagar ut. Men nu tog man hit georadar och så gick man med georadar. Och hela den här längden är ett hus. En halvbyggnad på 40 meter plus. Alltså det är en kunglig byggnad. Och då ligger den här, den ligger mitt emot hovgården till exempel. Och i hovgården så finns det ända tillbaka till 500-600-talet där också, fast lite högre upp. Men det är inom synhåll mot varandra. I den här halvbyggnaden, när den blev gammal, eller när den första halvbyggnaden blev gammal, som kanske var lite mindre, så bygger man en ny på samma plats. Så det är två stycken i varann här uppe. Sen arkeologerna, när de tittar på det här, så var det någon mystiskt här också. Ser ni att det är en sten där uppe? Mm.
en till här, en där, så går det som en rad med stenar. Och den raden går hela vägen ner till tvåbarnsstrandlinjen. Och inne bakom buskarna här så går det också en stenrad. Man ser en stickestrand där och så går den ända fram dit bort. Det går som en korridor rätt ut. Och då funderar de och funderar på hur det där var. En halvbyggnad med två stensträngar rätt nu mot vattnet. Och så kom de på det. Det där har de hittat förut på fyra eller kanske fem andra platser. Och när man har grävt i dem, då har man hittat den heliga platsen. Det är en kultbyggnad. Man har som ett häng framför. Den sitter ihop alltså med halvbyggnaden. Och sen har det varit häng. Och i centrum på de här hängen, där har det varit någon form av kultbyggnad, kultplats. Så någonstans här inne så har det alltså legat alltså centrum nummer ett. Nu står det, finns det en berättelse om Ansgar som var kristen. Han var en munk. Och kungen på andra sidan, när affärerna började gå dåligt under vikingatid på början på 800-talet. Därför att kyrkan helt enkelt sa att kristna handelsmän borde inte göra affärer med hedniska handelsmän. Det blev lite dåligt med handeln. Vi hade ju de mesta varorna kom ju österifrån. Alltså via Ryssland och floderna ner mot Svarta havet. Där får vi upp både siden, silver och kaniol. Säkert kryddor och andra tyger också. Det är våran exotiska handelsvaror som vi kan locka folk från England, Frankrike och därifrån söderifrån. Men i början på 1800-talet så ser man i fyndmaterialet att det minskar med den typen av handel. Då skickar kungen efter en kristen präst och uppkommer alltså Ansgar, en munk, år 829. Han verkar här en stund i några år. Sen ersätts han av en annan som också verkar här och han ska komma tillbaka till slut. Den här som var emellan, han var kompis med en som heter Herger. Det är kungens högra hand här på Birka. Och Herger kliver i med hull och hår och blir kristen och jobbar för det. Och där står det i den här Ansgarskrönikan som skrevs efter att Ansgar har dött. Att han får bygga den första kyrkan på Hergers tomt. Och då börjar arkeologerna, jag vet inte om de menar allvar eller inte, men de har fått för sig att den här heliga byggnaden, en kyrka, den skulle ju kunna vara byggd här. Och att det här är Hergers tomt. Hur det förhåller sig, det vet vi inte förrän vi har grävt. I så fall har det varit en hednisk plats här och sen så blir det ett kapell eller vad det kan bli. Jag kan gå med på det så länge kyrkan betalar för kalla utgrävningen. Så jag säger inte så mycket mer. Jag ger inte mycket för att de hittar en kyrka där. Det kan jag inte tänka mig. Vi ligger alltså mitt i ett hedniskt vikingatida gravfält. Som finns både under den här tiden och efteråt. Det verkar konstigt om det var en kyrka. Men man vet inte. Det kanske kan vara så. Det är inte ganska ofta saker som sätter kyrkor i hela platsen. Ja. Det är en huvudregel. Ja, Adels och kyrka står med stor sannolikhet just på den gamla lunden. Mm. Det är liksom efter att man har liksom sögit i sig att okay, det är väl precis. Under brinnande hederstid så har de nu stilt dem. Grejen är att Ansgars vilja och kristna Birka, det gick inte så bra. Det första var att han går och möter kungen som han skickar efter honom och kungen säger så här, välkommen, du får gärna verka på Birka. Men jag vill inte bli kristen. Så han skickar helt enkelt efter en kristen präst för att han ska verka här. För att kristna handelsmän ska kunna göra handel. Det handlar om pengar, som vanligt. Och i själva Birka får du förmodligen tro på precis vad du vill. Bara färgerna går bra. Precis som idag. Men det är en hednisk plats och den blir aldrig kristnad.
Så det verkar konstigt om de skulle få byta ut den hedniska lunden framför halvbyggnaden mot en kristet kapell. Det skulle folk inte riktigt gå med på, det kan jag inte tro. De har ju gått med på det överallt. Men inte kanske vid den tidpunkten. Det var lite mer hårdhudade då. Men också tvärtom. Då var mjukare då. Var tvungna att bli hårdare och satt. Mm-hmm. Det är också tufft. Ja, just det, för innan så bjöd man in och sa välkommen. Och sen så märkte man att de som man välkomnade som gäster, de var inte så schyssta. Nej, och så var det också. Så det, i slutändan så fick det faktiskt de försvinna härifrån med buller och bång. En tog de med sig i sin påse, bara huvudet. Så då uppförde de sig inte riktigt bra. Kungen skickade efter en kristen präst för att gynna handeln. Men Ansgar, han var ju här för att omvända hela Norden. Alltså, början. Det var ju hans mål. Det var lite olika mål där. Men det här är Korshamn. Massor med spännande historia. Ingenting i grev. Och det här är det som kommer framöver. Resultaten på det här. Och då har ni varit här. Det vet jag inte. Fanns det, var det lite hettare så då? Du tänker på Kors? Ja. Ja, nej. Det är alltså, det kostar inte. Jag tror att misstankarna finns att det skulle kunna vara en kyrka just efter namnet också. Ja, men kostnaden var det. Kan vara ett senare namngivning också, att man fått namnet senare. Eftersom man har den här att ni påstår att det finns en kyrka, då heter det Korshamn. Ja. Men det har hetat det länge, riktigt länge. Medeltid säkert. Mm-hmm. Är det några vägar som... Du var ute med TV4, men det kommer väl aldrig på TV eftersom det kommer ju andra händelser i vägen. Drog du hit dem hit eller var ni där borta? Ja, jag hade tänkt att ta dem hit. Ja. De var så skrattade och så. Det är de alltid. Ja. Det blev Hovården och så blev det några pärlor i det här bygget. Du har nej, det kan... Jag fick ett sms i morse att de höll på. De ville veta det. Det ska på natten. Vi kom nu senare. Den här flygolyckan tog ju allting. All uppmärksamhet. Jag satt bänkad i var igår eller söndag, ja, och väntade på dig på tv. Ja, jag med. Det var inte igår, för då satt vi och drack mer. Med svettpärlor i pannan. Nej, det var nej, söndags var det. Nej, för igår så flimplade vi upp allt. Tre timmars intervju ska bli en och en halv minut. Ja, det är sant. Ja, det är fel. Det var en positionsled, precis som den milen som hon hittade i Gamla Uppsala. Jag associerar det även till Hedge. Precis som Stonehenge. Ja. Det som har... Det fanns många hedger som byggde ännu flera speciella trä. Och de sten och de som finns kvar, de som är cirkulära eller raka med ringar. Den går ju ner till strömmen. Så du parkerar dina skepp här nere och så. Det här är ju ett hopp. Det här är ju ett hopp. Ja, nej, men... Inte... Okej. Man ser först att det är en pergola. En pergola, precis. En vikingapergola. Alltså, ta. Men de här vattenvägarna, är det någon... Vad är det för vattenvägar som går här? Ja, precis. Det är vattnet som vi åker tvärs över nu. Det är förmodligen den mest trafikerade färdleden i hela Norden. Här går det ViKing hela tiden. För de är på väg från Södertälje som är den stora infarten när det kommer söderifrån. Så åker du den här vägen. Det är en dagsresa från Södertälje till Birka. Där stannar du. Du äter, sover, dricker, gör lite handel. Sen fortsätter du förbi Kungsgården upp mot Fornstigstuna och sen vidare upp mot Gamla Uppsala. Och folk ska ju till Gamla Uppsala i mängder. Och då ligger det här perfekt på vägen. Både Hovården och Birka. Så
kopplingar till Gamla Uppsala, det finns det med all säkerhet. Och ofta så är det säkert samma kung som har det här, Hovgården, Fornsiktuna och Gamla Uppsala. Det byts väl lite områden man kan mäkta med och ta hand om. I och med att du kan binda ihop allting med vatten, och det är det som transportvägarna börjar. Ja. Det färdas inte på land, det är säkert inte här. Inte långt i alla fall. Nej. Så att, ja. Man ligger i en starkt trafikerad färdled. Sen får vi inte glömma heller. Inte långt härifrån. Bara några kilometer så ligger Helgö. Det är en väldigt speciell plats för hantverk. Och mycket kult. Och det ligger inte långt därifrån. Och det saknas de här några riktigt stora hallbyggnader som de här på Helgö. De har ett finger med i spelet i det här. Helgö, är det samma tidperspektiv som det här förut nu? Eller? Ja, som den. Ja, för Helgö var väl innan Birka, vad jag kommer ihåg. Nej, även under tiden. Alltså, den är ända ner från 300-talet kanske. Men den sträcker sig ända fram till 800 kanske. Mm. Så det finns det. Bakom de här byggnaderna så har ni hemlandet med alla gravar. Hundratals. Det är omgärdat de här halvbyggnaderna. Man vill verkligen ha dem. Men det finns ett ännu tydligare exempel, och det är den senaste halvbyggnaden som vi bara har fått bekräftat för en månad sedan. Den ligger här. Det är Kugghamn. Och namnet. Och så kan man bli 100 år gammal, sitta på ett ålderhem, en sån här 3D-glasögon. Där man har spelat under natten, som tävlar och sånt, och dinosaurier och vissnärdiv. Det kommer snart. Precis! Det är en bråk, och så kan man bara sätta sådana här på. Kan man sitta där och bara käka gamla tantrifarrar. Jag kommer fortfarande vilja vara lågad. Så ser ni gravar överallt här uppe. Och det är alltså jättefint. Det bara fortsätter. Gravar 1600 synliga gravar. Det är så speciellt plats här. Och det är olika gravar. Det är som den här, en hög. Det står en rest sten. Det kan vara en rest påve. Om det är en mansgrav. Det är ett stenklot. Det är en kvinnograv. Det finns fyrkantiga gravar, det finns lite magiska gravar, det kan finnas en i varje efterbacke som är trekantig. I hemlandet så finns de här trekantiga trehuggarna, de finns lite här och var, ganska många av dem. Och att det heter hemlanden, en gissning skulle vara att man har en gård någonstans i Mälardalen,
Man har sin ätterbacke där förfäderna bor. De brukar bara ligga 50 meter ifrån bostadshusen. Jag säger bor, för man är övertygad om att man har ett liv till när man dör. Men så verkar det som att en i ätten faktiskt begravs här på Birka. Och det kan ju vara flera anledningar. Man har grävt mängder av gravar här. Särskilt på 1800-talet, de har grävt ett hål i mitten för att komma in i skatt. Idag så har man grävt utanför och runt omkring. Och då upptäcker man att de här gravarna, de har varit besökta. Man har varit där med och grillat och ätit och druckit. Och det har hänt saker i de här gravarna. Jag skulle kunna gissa att man åker ut då till den här förfäden i ätten som har valt att bli begravd här, det som man har valt åt honom. Att man kommer hit, sätter sig och äter och dricker och umgås med sina förfäder här. För det är något speciellt kanske om man har en av förfäderna här. Att man har en sorts VIP in till staden Birka. Eller att man är övertygad om att man kan få information om de senaste nyheterna. Nyheterna, de färdas långsamt. Men har man en mitt i nyhetspressen här, då kanske man får dem lite snabbare. För nyheter kommer med skepp som gästar, stannar och åker ifrån hela tiden. Mm. Vad gör man nu då? Vi fortsätter. Man får sig regnponkon och så slutar det regna. Jag tar inte på mig regnponkon, det börjar regna. Det är det här är en treugn. Och jag får någon av dig. Och du känner till dig. Var hamnar jag då? Jag hamnar här i. Ja. Det är kanterna som går. Mm. Det här är en treugn. Jag tror alla treugnar har hål. Ja, man tänker att det här är klundrat. Men det är alltså rätt stolt. Hur man sätter ut vet jag inte. Snidare kanske, lunger på. Och i gravfälten så brukar det vara en. Vi har en treugn som grävdes ut för 100 år sedan på äldresidan. Som är 19 meter mellan gubbarna. Fotlaget eller fastlaget på nöjan, det är 50-60 cm. Ja, den som har eldat majbras i några år och kollar hur mycket som blir kvar, den säger att det här är mycket, väldigt mycket. Man har eldat mängder. Och det är på en udde som ö, en liten liten ö. Där kan man nog tänka sig att man eldar när det är för kort för att bränna på här. I risk att stan blir upp. Det där brinner raka på lilla vän. Och där ligger den här treudden. Den ligger också på läs.
går det länge, kanske slutar regna. Ja, jag tänkte det. Det är för många gravar på det. Vi tillhör inte handelsmännen och hantverkarna och de som är här. De är dessutom dyra och rika. Så det är mäktigt folk som är begravda. Mm. Att göra en sån här grav, det kostar på. Att göra den där stora kakan som ligger där, det tar långt. Och 4 000-5 000 gravar på Birka under 220 år. Det är 3 gravar i månaden, tror jag räknar ut. Och det pågår gravläggning hela tiden. Så det var klart att det fanns professionella gravgrävare då, som jag sagt, de gjorde det här stället. Så det var lite betalning. Du fick nog betala. Mm. Du måste nog ta hit transport. Det är brist på sten. Ja. Brist på material. Är det här också med sten, de här killarna? Är det ljud eller vad är det? Lite olika. Om det är en bränd grav, alla är inte brända, men de flesta är ju det. Då bränner man den och så lägger man aska och lite föremål som är kvar i en urna. Sen ställer du den i mitten på kolhärden. Du lägger dit kanske någonting mer. Och sen så bygger du upp med först sten, sand och grus. Och så att du får en bra form på det här. Men du lägger också stora fina stenar som en kantkedja runt om, oftast. Och där är lite intressant när man ser en sån här grav som har fina kantkedjor. Så man lägger de finaste stenarna med de finaste ytorna ut mot kunden eller besökaren. Ut mot färdvägen. Och sen kan man se på baksidan, där har man bara lagt lite skräpstenar, om alls några. Då kan man se åt vilken riktning man liksom vänder graven på. Skrytbyggen? Ja, oh ja. Det här är små pyramider. Kan du ha koppling till att ge någon sorts fördel? Det är ju i kombination med den uppgiften. Man har då rätt att delta eller att det finns någon sån koppling till. Det är bara att man vill vara här, att det här är liksom... Ja, det kan vara så. Att man får ett litet kort till Birka. Ja, och familjen där i min familj. Ja, det kan tillhör med detta. Han insinuerar också mer kultplats. Av amföräldrars kultplats. Ja. Mer än han. För mig så vänder det på ner det jag har hört om det. Ja. Det innebär också att det handlar om status, det handlar om så här vi har, det handlar om vår ex, familjen, släkten, vi har råd med. Det är det jag säger, Birka är mer än det vi ska. Det är helt uppenbart när man ser folk gravar. Och när man ser vad man får med sig i gravarna, då får ju mer, alltså, den som har dött, den lever ju i sitt nästa liv. Och man får med det man behöver i sitt nästa liv. Jag har en stor grav på Adelsö. Den är kunglig, så den är riktigt rik. Han får med sig en båt att åka på, ungefär 14 meter lång. De har bäddat honom på fällar utav järvskinn. Han får med sig mat och dryck i överflöd. Och han får med sig en betjänt också. Alltså kunglig kan behöva lite hjälp. Man tänker sig att
Han kommer få det tråkigt i den här graven så han får med sig spelpjäser så han kan roa sig. Men han får också med sig två hästar, en till sig själv och en till betjänten. Och den ena hästen har sitt finaste bättre, originalgjutet med gubbar och figurer i brons. Och hans fina kläder, det är alltså guld och silver invävt i tyger. Han har med sig mynt i form, det är silvret man är ute efter. Men han ska alltså kunna segla här därifrån, han ska kunna rida därifrån. Han ska kunna handla. Och han ska framförallt kunna åka till, eller rida till kungens hallbyggnad när han bjuder på fest. För gillen, för man bjuder in sina förfäder. Så det, man ordnar upp det här på honom. Och hans tidsfördriv, det är inte bara spelpjäserna, utan han tyckte om att jaga. Så han har med sig hundar av olika storlek. Han har med sig jaktfåglar, duvhök, sparvhök. Till och med en havsörn med ett vingspann på över 2 meter. Och så bytesdjuren. Orre, järpe, stare, duva och trana. Och sen jakthundarna kanske var de som hjälpte till och jagade lodjuret som fanns där. En björn. Och sen en mängd andra föremål också då. Så där, man har liksom bäddat för hans hela nästa liv. Och de här gravarna som vi ser här, de har lite grann utav det här. Alla får med sig i stort sett en kam. För man vill ju inte bjuda in folk som kommer jordiga och elände, utan en kam ska de ha. Så de kan snygga till sig, kan vara vårt jord och skägg och hår och innan de kommer in bara. Jag tror det finns en berättelse från 1300-talet eller något sånt, där man till jul, där bäddar du med ny halm på golvet. Du lägger det på golvet, du lämnar sängarna åt dina förfäder som du bjuder in. Du lämnar julmaten till dina förfäder och du lämnar badvattnet också till dem så att de kan bada och tvätta sig. Och där berättas att på morgonen så är det alltså jord på stolarna som man har setat på. Som förfäder har skräpat ner. Så att de kan ha varit mer än en kamp då. Man kunde ha tagit ett bad innan de åt i alla fall. Det finns också någon text, jag kommer inte ihåg vilken det är, jag måste kolla upp det. Men där det beskrivs av hur en man är i högen, hans fru kommer med mat till honom på morgonen och ger honom. Och det, hur han väntar på nästa liv som han får komma. Hur han lever in i högen och han möter, ser sin fru utanför och som ger honom mat. Och hur han väntar på nästa gång han får komma tillbaka. Det finns någon annan också där högen öppnas och då lyser det om insidan. Och man kan kommunicera med den som är i högen. Men tanken är inte att det här är en grav riktigt. Det är en dödes hem. Det är här man bor i sitt nästa liv. Men du kan lämna din hög. Det är uppenbart. Annars får du inte med häst och båt och sånt. Det finns ytterligare en typ av gravar som kallas för kammargravar. 111 stycken sådana har man grävt upp här. Så, och de är främst inne i stadsområdet, uppe i kanterna. Och där har man det är hela rum med väggar, tak och golv av trä. Och där har man, och det är de rikaste gravarna, de är inte brända. Där har man lagt den döda, ibland har man satt den döda sittandes där. Och med massor av föremål, ibland vapen, ibland hantverks, det man behöver i sitt nästa liv. Ibland en eller två hästar och någon hund. Och när man har gjort det till ett fullt rum som den döde ska ha i sitt nästa liv, då stänger man uppe på, bygger med stockar uppe på. Ibland får de en hög uppe på där också. Men sen, ofta så har det ju sjunkit ner så att det blir nedsjunkit. Och det finns fler än de man har grävt upp. Och det är 111 stycken. Och när man har tittat på de här nu då, med nya ögon. Det finns en person som heter, och jag har namn. Ja, han är engelsman. Neil Price. Hur visste du det? Det finns bara en. Jag har hans doktor, nytryckta doktorsavhandling hemma. Ja, det finns bara en som han. Ja. Sanslöst bra
sanslöst. Och han kollar med så rätt ögon. Och beskriver det här försiktigt men så jäkla bra. Och han beskriver de här kammargravarna som att det är en ceremoni som pågår kanske en hel vecka. För att få till det här. Inte bara gräva och sådär. Utan det pågår olika delar i den här ceremonin. Man gör ett riktigt evenemang utav det här. Like on day of the dead. Liksom. The week of the dead. Ja, det blir the week of the dead. Så Neil Price, han ska man lyssna lite på. Han är fortfarande verksam här. Han petar i mera. Jag håller mig inte med idoler, men jag har en. Och det är fasen han. Alltså. För han säger sådana där saker som jag skulle väl kunna säga själv. Men det går inte. Det finns några föredrag på YouTube man kan lyssna på. Det här. Nej. The Viking Way. Du har inte missat något av sport. Okej. Okay. Det finns kvar. Ja, det finns kvar. Vi ska gå lite längre. Lite. Titta, det här lite ser ut. Jag har det. Jag väntar här. Han ska placera ut någon. Jag står på ett ställe. Vad då regn och myggfritt? Nej, det är ingenting. Jag har fast marknaden. Men det är inte smultronfritt heller. 37. Räknar du eller planer? Ser ni mina fina hörnstolpar? Ja. Jag står inne i en halvbyggnad. Jag tror jag mätte upp den till 37 meter. Mellan hörnstolparna här. Och sen 7-8 meter bred. Jag tror att den går lite längre ner där. Det här är en helt ny halvbyggnad. Alltså nyfynd. Den här har varit ett frågetecken i något år. Och så har jag en vän som heter Roger Wickell. Som kom hit ut. Han har blivit att han är enormt kustarkeolog. Så blev han inventerare. Alltså den som bedömer saker och ting på riksdagsarbetet. Och lägger in i fornminnesregistret. Han kom hit och sa bara direkt, det här är en halvbyggnad. Ja, men kan det inte vara fler byggnader? Nej, det är en halvbyggnad. Och han har rätt, alltid. Det är nästan som man kunde bli till som. Tyvärr finns han inte kvar. Han plötsligt bara dog. Så det här var nog... När då? Dagen efter var han ute i ett gravfält. Och dessade flera gravar. Och hjärtat stannade. Plötsligt. När hände? Är det nyligen? Ja. Var han på juni där, tyckte jag. Åh oh, men gud, du såg honom i våras. Oh. Urstark, friskast utav alla.
plötsligt så bara stannar. Så kan det gå. Lev varje dag. Tips. Hell. Du hörde inte vad ni pratade om där borta. Vi pratade om dig. Ni får gärna komma. Nu vet vi hur stort hallbyggnaden är. Så kom nu. Det var storveckan som ni pratade om att tära sig i hell. Vi pratade om min vän Roger Wickell. Som bedömde det här som en hallbyggnad. Med rätt att göra det. Och sen dagen efter gick han då. Nej. Jävla stort. Men vi hade någon överenskommelse här med. Vi har fått så till alla vår europeiska samfundet. Och hjälpt massor med tecken för allting. I de senaste åren så har vår historia blivit ganska lågt prioriterad. Då har vi haft en överenskommelse, vi ska öppna upp och släppa in. Akademiker måste liksom tala om vad som finns. Så han har försett mig med massor med information. Så att jag ska kunna guida och berätta på ett bra sätt. Han gjorde samma sak själv. Det ska vara lätt och vi ska kunna se vår historia. Den ska vara intressant. Det ska inte lämnas bort. Vi behöver den. Det är... Vi sitter på så mycket information som vi behöver. När vi då har tittat och hittat det här så kan man ju tänka sig, vi ser ju gravarna som ligger här runt om. Vi kommer upp till några gravar. Bakom mig ligger det gravar. De här gravarna är från 800- och 900-talet. Och den här hallbyggnaden fanns här då. Det är en mäktig person som bor här, som har det här. Och nere i kanten här nere, där finns det faktiskt en båtuppdrag. Ungefär som dagens carport, fast för ett vikingaskepp. För en båt på 14 meter. Och den är riktigt stensgod, så den har haft tak. Men man bor här med alla de här gravarna runt omkring sig. Och det verkar vara helt okej. Okay. Ska vi göra något liknande idag så skulle vi alltså bo på en kyrkogård. Och trivas med det. Vi ser... Under vikingatid, då ser man på döden på ett annat sätt än vad vi gör idag. Det finns ju något annat där. Det är möjligt att den här platsen också har haft en äldre byggnad. Att den samtidigt som båda de andra husen där borta har ju också varit äldre. Och då är vi före 800-talet. Och då finns ju inte det här gravfältet bakom er. Som alltså sträcker sig långt, långt in här. Ända tills vi kommer till staden Birka. Det är hur mycket gravar som helst. Och om vi backar till före år 800. Så kommer det här bli en slänt som går upp till ett krön. Och när vi kommer till krönen så har vi en enormt fin utsikt. Vi ska gå upp där. För det finns något spännande där uppe. Men finns det någon motsvarighet till den här ön? Där det är så jättemycket gravar överhuvudtaget från någon annanstans. Nej. Och kan jag bara föreslå då att det här skulle kunna ha varit någonting där ätterna kom och behövde hävda sig med att vara som i samhällets rikes som vi har Stockholm. Så det här skulle kunna ha varit då Ettholm. Och då blev det börs senare av Stockholm. Men det här är ursprungen till Stockholm. Så är det här. Att varje familj ville vara här begravd för att påvisa att vi är med i det här riket. Mm. Och vår ett är här. Och här är vi. Fast man bor någon annan. Ja. Och därifrån kommer också byteshandelsmedlet. Som är ju då, den här etten är ju i stocken. Och på holmen och ja, jag tror att du menar. Pengabas. Men jag var inne lite grann att man får ett vitt kort. Man hör till staden på ett helt annat sätt. Ja. Om man har en av förfäderna här, då är det min stad också. Namnet tycker jag ger dem. Hemlanden. Just det. Vi vet inte, alltså det är jättekonstigt. Hemlanden. Hemlanden.
Hemlandet låter konstigt på svenska, men hemlandet låter väldigt rimligt. Alltså man pratar om det fortfarande, alltså ens hemland, ens tillhörighet är liksom hemlandet. Så som fadersland, ja. Ja, att tagarna. Men det är jättekonstigt ord. Hemland, inte hemlandet eller någonting, utan hemlanden heter det. Hemlanden, det är ju flera. Mm. Ja. Och då är det kanske, jag får association med gravarna har liksom den, att den visar i graven att man liksom har, det här är liksom botten för släkten, för familjen, de här gravarna, våra. Det här är liksom grundhemmet. Ja. Här är hemmet, här kommer vi ifrån. På din gård så har du ju efterbacken. Ja. Ja. Den största graven är den äldsta och den viktigaste. Mm. Där vet man att dit har man gått i viktiga ärenden till exempel. Mm. Men en av dem får tydligen bli begravd här. Mm. Men är det så att den här graven och platsen tillhör gården då? Ja. Hemlanden. Det måste vara så. Det finns en koppling att man nyter dig till den här kultplatsen. Ja, precis. Ja. Att liksom det finns en rot från ner i hemmet. Att det här är liksom, just i och med att det är en kultplats, att det finns näring här, andlig näring som liksom följer. Jag tror det måste vara något sånt. Mm. Och eftersom man inte bor här så kallar man det hemlandet. För att man inte har folk där och lika. Det här man hör hemma. Ja, det låter mer positivt att ha räknat här. Ja, men alltså, det är lite som gator. Det är en Stockholmsgatan ligger jag i Stockholm. Här ligger jag och till Stockholm. Och här är hemlandet, för det här är landet som är vägen till hemmet. Ja, men det är en koppling till hemmet det här där borta. Så är det här liksom kopplingen. Portalen. Portalen, just det. Sankt Kristus där. Vi med oss. Och han bodde i huset, portalöppnaren. Ni ser stackaren som är här nere. Den är alltså en stensgård och 14 meter lång. Och den har haft ett tak. Och där har du kunnat kört in din vikingaskepp. De är kvar på. Och sen har du kordbunkarna här eller? Eller? Nere i svackan. Ja, där är bort till ända bort till björken och lite till. För vattnet kommer upp dit. Ja, för vattennivån är alltså ända hit upp. Så vad sa du? Vad var här? En båthus, en naust, yeah. Så att du kan köra in under tak. Och förmodligen är det här första riktiga nausten. I Norge har man hittat några stycken där det har varit tak. Men jag tror inte man har gjort det i Sverige förut. Det här är den första i så fall. Men varför har det inte restaurerats? Nu är vi Kugghamn. Ja. Där har du huset, jag har märkt ut det. Vi har bara gått här nu. Vi har gått dit och sen gått tillbaka. Ja, så ska vi ta allt här nu så är det två veckor. Ja. Men vill du få det skulle du vilja få det restaurerat? Nej. Nej. Men jag skulle vilja få en undersök. Jag vill veta mer. Mm. Mahalbyggnaderna. Och sen finns det ingenting här. Det här under mark har säkert lägga andra saker, hus eller liknande. Som vi inte kan se. Sen kommer gravarna igen. Vad gjorde du på bild? Ja, vi gick och dog hela tiden. Ja, vi gjorde gravar. Det är fascinerande. Agnes, vi har ju sådana i jordbro också, eller hur? Kommer du ihåg? Härliga. Gud, vilka härliga högar. Många sådana platser. Jag har inte varit där. Ja, det får du åka någon gång. Det är magiskt. Mm-hmm. Folk har gravplats på sina gårdar. Och... Ja. Så det verkar ha varit också en sån där kultö, ja? Oh ja. Det bodde liksom långt tillbaka i tiden. Ja. Det
Den är inte för slät. Jag menar för vinklar. För... Bakom er så går en vall. Den här vallen är jättelång. På andra sidan ser staden Birka. På den här sidan ser det hemlanden. Och den här vallen har säkert haft någon trefallestad uppe på sig. Den blir riktigt stor en bit upp här. Det finns 6 genomgångar på den här vallen. Som säkert som en markering mellan det är i staden och det är utanför. Så att staden har sina egna lagar och regler som du måste följa. Det kan också vara så att det är en gräns mellan de levande och de döda. Så att det är en sorts gräns. Vi kan gå upp lite grann så får ni se. Är det där? De här resta stenarna har jag antingen ramlat eller tagit i väg till en byggare. Om det inte jag. Har det varit ett klot så är det kring. Man får vara till väg till det. Det är en mansgrav. Det är en tallet. Och där. Jaha, nu ställer jag mig iväg. Får jag vara med här? Det är det. Du får ju representera den avlidne. Död levande. Märka kvällen kanske man inte gjorde det. Eller hur? Det är inte så fan hur. Det är fullt med en värld. Låt mig prata när jag åker med. Åh, oh, en skön! Åh, oh, hur fint! Man knappt går att läsa på. Många. Ja, det är många. Historien är som hans dominerad. Ja, vilken tid är annorlunda. Ja. Verkligheten var någon av mina marknader. Det verkar ju som att man sätter värde på en människa för deras duglighet i första hand. Sen om det är man eller kvinna, då är det ju. Och det här med kvinnans ställning under vikingatid, hon är ju oftast den som bestämmer på gården, tar hand om gården, praktiskt som det är barn i familjen. Och mannen är oftast utanför att göra affärer kanske. Det är hon som går till tinget och röstar. Men sen finns det liksom
berättelser om kvinnliga kriser. Och det har man liksom, ja, så är det säkert. Men för något år sedan så började man att gräva i gamla, en krigargrav som man hittade på andra sidan här. Och det är borg, utanför borgförsvarsanläggningen. Där har man grävt fram alltså med svärd, spjut, rustning, allting. Men så börjar man titta lite mer noga på det här. Då upptäcker man med skelettet där från en kvinna. Det är en kvinnlig krigare. Hennes grav man hittat. Och där blev det massor av alder under där. För då har man faktiskt hittat en krigarkvinna. Så att man går nog mest på duglighet. Har en artikel utav två danska arkeologer från 2005-2006 som heter Translast Stagnarki. Mm-hmm. Jag kan skicka den till dig ifall du inte har den. Jag har den digitalt. Men varför vi är här? Vi ska tänka oss tillbaka i tiden. Långt tillbaka. Vi ska tänka oss tillbaka före år 800 när alla de här gravarna inte fanns här. För de här är från 800- och 900-talet när staden Birka var en blomstrande. Då bygger man den här vallen och sen så bygger man de här gravarna. Minst 1600 stycken. Och när man bygger dem så, nu är jag på djupt vatten och gissar. Så hittar man just på det här området stora stenar med skålar i. Ni vet vad skålgropar är? Det ser ut som någon har tryckt in en tennisboll i megamojan. Ungefär så stora brukar de vara. Ibland med någon rand emellan och så här. Här är det Almenlunda. Här är hela djupa tarkar. Jag säger djupa tarkar. Du har en där. Kanske den tydligaste. Du har en där. Du har två stycken där. Det finns flera stycken runt omkring här. Det finns några här ute. Några har faktiskt varit bärbara, flyttbara. Och då gissar jag, tror jag verkligen gissar, att man har tagit dem från en speciell plats och lagt dem i kantkedjan till gravarna och då lagt upp skålarna så att de är uppåt så att man kan ge mat i dem. Mat och dryck. Så det här området verkar vara ett äldre helhetsområde. Det finns inga sådana här stålgruppar någon annanstans på Birka. En och annan liten sån här tennisboll kan man hitta som är intryckt. Men inte såna här djupa tallrikar. Men de finns ett 20, över 20 stycken tror jag, här uppe. Är det här de äldsta gravarna då? Så börjar man här och går neråt eller börjar man där och går uppåt? Nej, jag kan inte säga vilka som är vilka. Det är nog lite blandat det där. Men de är från 800- och 900-tal. Men de här, gissar jag, är äldre. Ja. För här uppe har du, tar du bort den här vallen och gravarna. Du har en jättefin utsikt här uppe. Tar du bort alla träden här. Du ser Hovgården, du ser hela fjärden tills den försvinner bort mot Munsen någonstans. Du ser färjan som ni åker med över. Så det här är en fin plats. Och då har du soluppgång där, sol hela dagen, solnedgång där. Och så har du de här stora hallbyggnaderna som verkar lägga här nere. Jag tror att det här är en bra plats. Fast jag tänkte där, har du, vi har ju med oss picknick. Har du en liksom, när och var vi ska ta det ungefär? Har du en tanke där? Någonstans här va? Mm. Vi börjar med att ha en liten... Kan vi inte ta den där vi ska vara och äta kanske? Det är en bra plats. Det är en bra plats. Vår gode här har känner in platsen så verkar inte gå att backa mot honom. Vi tar en paus. Det är en bra plats att ta paus på. Men vi ska käka här eller sen? Kan vi ta vad vi käkar sen? Mm. Och så väntar vi med den diskussionen. Japp. Ja, jag vill bara hålla sig an så att folk vet om vi ska ha den nu eller så att folk börjar packa upp så att vi är tydliga med det. Ja. Jag tror att historisk näring nog för lite samkväm.